Vi ska fortsätta med våran yttre join som vi har gjort här. Vi har ju joinat ihop våra två tabeller med en right join så att alla kontoren är kvar. Och nu ska vi kunna göra sådana saker som att se hur mycket pengar vi ska skicka till varje kontor och få med Moskvakontoret. Och ta till exempel att vi ställer den här frågan. Select office name. Och jag ska väl säga att jag har förutsatt nu att vi bara har ett kontor i varje stad så att stadsnamn eller kontorsnamnen här nu är väl lika dem också. För att egentligen om man inte har sagt det och vi har två Moskvakontor eller två Pyongyangkontor, då är det inte riktigt samma sak att göra group by at eller group by office number som att göra group by office name. Men jag vill ha, låt oss säga, genomsnittslönen. Och jag kallar den snittet, komma, lönesumma. Läs summa. Och så glömde jag den med group by också. Det blev en väldigt lång fråga här. Så att... Nej. Man kan ju dela upp den på rader också. Och jag glömde till och med att skriva dit allt som skulle vara med. Där så ska jag just nu. From. Nej, jag skriver om hela frågan här. Det är inget bra. Selectrollen med vilka kolumner som ska vara med i resultatet ska vara samma. Select office name, average salary snittet, summa och salary summan. From workers right join offices on at en lika med office number. Och sen hade vi vår group by också. Group by office name. På det viset. Så. Då får vi fram ett resultat. Med våra tre angivna kolumner. Office name, snittet och summan. Och vi vet redan vad det blir för Gnesta och Pyongyang. Så Gnesta-kontoret har ett snitt som var 1500. Och summan har vi sett tidigare i alla fall, snittet kanske inte gjorde för Gnesta. Pyongyang. Och det är inget konstigt att det blir en annan ordning här, för kom ihåg att raderna i tabeller har ingen definierad ordning. Om man inte specifikt säger order by. Så att här får vi Pyongyang som har snittet 1000 och summan 1000 också, för det var bara en som jobbade här. Och så kommer då förstås Moskva med. Och vad är genomsnittslönen i Moskva? Ja, det finns ju ingen. Det blir noll delat med noll och det vet vi, det går inte. Så att resultatet av snittet blir noll. Hur är det med summan då? Ja, där skulle man ju kunna tänka på två olika sätt. Och det är faktiskt så att olika databashanterare och olika versioner av samma databashanterare gör på olika sätt. En variant att säga det är att ja, summan blir noll. För att om jag ska summera en massa saker så sätter jag summa variabeln till 0 först och sen går jag igenom alla saker som ska läggas dit. Och var det inga saker då blir resultatet 0. Eller så tänker jag att ja, samma sak här ungefär som det snittet att
jag summerar ihop ingenting, det blir inget resultat. Och det kan bli null. Vi ska fråga en sak. Där i sommar, längst upp i frågan, skulle man kunna kanske sätta kanske default equal någonting. Och sen där det är inte noll så blir det bara... Precis. Och då har vi en särskild funktion i SQL som heter koalese. Uttalas... Nu vet jag faktiskt inte om man säger koalese eller koalese. Jag tror att det är KLS, jag tror också att det är så. Det betyder ungefär flyta ihop eller förtätas. Att om flera vattenpölar flyter ihop till en stor pöl, då har de koaliserat. Så kan man inte säga på svenska, men de har i alla fall flutit ihop till en. Och vad man kan göra här är att om man har null där, om man har ingenting, så kan det så att säga flyta ihop, eller jag vet inte hur de tänkte när de hittade på namnet då, men det flyter ihop till ett annat värde. Så att om jag har argumenten 0 och 17 så här till exempel. Ja, då ser ni att 0 kan vi inte använda, utan det är 17. Och det den gör är att man räknar upp ett antal saker här. Det, det och det och det. Och den går igenom dem i ordning och den första som inte blir 0, det värdet blir det. Så att om x är 0 och y är 0, men z är 35, då blir resultatet av det här 35. Och det vi kan göra här då, det är att använda den KLS-funktionen. Och istället för bara average salary här, så kan jag då skriva KLS. Average of salary, komma noll. För då blir ju resultatet att ja, om genomsnittslönen är någonting annat än noll, till exempel 1500, och då blir resultatet 1500. Men om det är noll, ja, då blir det noll. Och samma sak kan vi göra med summan här. Jag kan skriva KLS sum av salary, komma noll. Så att då får vi noll där. Och varför vill man ha noll? Varför vill man ha noll? Så att operationen är inget fel. Ja, när man ska jobba vidare med resultatet. Antingen att man ska börja summera summor eller vad det nu kan vara för någonting och inte vill ha med noll här. Att man räknar antalet rader och så ska vi ha snittet av snitten. Genomsnittet av genomsnitten. Vad man nu vill ha det till. Då skulle det bli konstigt här om man har tre... Det är liksom tre värden, men bara två riktiga. Ja, då kan man vilja ha nollor där. Och även, ja. Skulle man kunna göra en speciell typ som är inte möjligt att vara null? Man kan ju när man skapar tabeller så kan man skriva något null, att det inte får tomt i det här. Ja, alltså en speciell typ som man sen kastar värdet salary till. Att, ja, man kan ju göra explicita typ om man skriver cast. Om man har en typ som inte kan vara null. Alltså när det blir null så blir det så blir man har något default värde och som ja, det borde kunna gå att göra beroende på vilken databas hanterar det. Då får man ju ha den här KLS:en i den kolen på något vis för den typen tänker jag mig. Jag kan inte riktigt svara på det. I alla fall nullvärden, eller null tomma rutor, är lite besvärliga. Inte bara när man ska jobba vidare med resultatet här, utan i synnerhet om man har ett program. Och så har man SQL-frågor i det programmet som man skickar till databasen och får tillbaka resultat. Och så ska man i sitt C-program, eller Java-program, eller C-program, eller vad det är, jobba vidare med resultatet. Och då kan nullvärden vara lite besvärlig. För att det är ju skillnad på null och noll. Om hur mycket pengar ska jag skicka till Moskva? Ja, om det är noll så är det noll. Är det noll, ja, då kan, har man gjort lite dumt när man programmerar så kanske programmet kraschar när det kommer ett nollvärde. Så att därför kan KLS vara en bra och användbar funktion.
Jag nämnde ju att förutom sum och average och min och max så finns det en count-funktion som räknar rader. Och nu vill vi ställa en fråga, hur många anställda finns på varje kontor? Och då vill jag förstås ha två i Gnesta, en i Pyongyang och noll i Moskva. Och låt oss försöka ställa den här frågan. Vi får ju, precis som förut, ha den här write-joinen så att vi får det här mellan resultatet att jobba vidare med. Så att vi kan räkna rader i den här. Och jag tar och suddar ut frågan här så att jag får plats att skriva en ny. Select office name och count stjärna. För att ja, vi räknar liksom hela raden. Och här kommer vi aldrig behöva någon KLS för att liksom räknar man rader, det kan bli noll rader, det kan bli en rad, det kan bli två. Det kan liksom inte bli noll stycken rader. Det går inte. Alltså antal. Från samma join som vi hade förut. Workers, right join. Offices, on join-villkoret att at är lika med office number. Och sen group by name. Vad får vi nu för resultat? Office name. Nej, det var för klabbigt. Antal. Och Gnesta. Hur många rader finns det från Gnesta? Hur många rader finns det som det står Gnesta på? Två. Hur många rader finns det som det står Pyongyang på? En. Och den spännande frågan, hur många rader finns det som det står Moskva på? En. En, ja. Och det var ju inte riktigt vad vi ville ha. Vi ville ju ha antalet personer som jobbar på Moskva-kontoret. Så att där funkar det ju uppenbarligen inte att räkna rader i det här join-resultatet. Men det finns ett annat sätt att göra. Man kan nämligen räkna värden istället. Om jag istället för count-stjärna här skriver count, låt oss säga den här kolumnen. Den kolumnen worker number. Jag räknar alltså inte raden med en stjärna utan jag räknar worker number. Då kommer den att räkna värden. Hur många värden finns det för Gnesta? Ja, ettan och tvåan här, det är två värden. Hur många finns det för Pyongyang? En. Men sen då, Moskva, ja det är ju tomt i den rutan. Så att om jag tar en av kolumnerna som kommer från workers-tabellen så är det ju tomt för Moskva-kontoret. Så att då så kommer det att stå noll istället. Så tänk på skillnaden med att räkna rader och att räkna värden. Sen har jag ett långt krångligt exempel med flera joinar efter varandra. Där det brukar ofta i många databashanterare krångla när man ska joina ihop flera tabeller med yttre joinar. Mer än två tabeller. För att då ska jag liksom ta det här mellanresultatet, joina ihop med en annan tabell. Och då blir det lite krångligt, då ska jag liksom stämma här. Det händer att databashanteraren räknar fel då när den ska göra flera yttre joinar på rad. Men det spårar vi till sist om vi hinner. Istället så ska vi prata om vyer. Och hur man kan kombinera dem med aggregatfunktioner. Ni kommer ihåg vad en vy är.
skapar en ny. Som heter någonting. Bengt är förmodligen inte ett bra namn på en ny, men vad ska jag heta? As. Och sen skriver man en selectfråga här. En vanlig selectfråga som kan göra vad som helst som selectfrågor kan göra. Och det som händer nu är att jag sparar den här byn i databasen som en sorts låtsastabell. Sen så kan jag göra saker, till exempel select stjärna från Bengt, where, bla bla bla. Eller jag kan joina ihop Bengt med någon annan tabell. Och det finns ingen tabell som heter Bengt, men det ser ut så. Det som händer internt i databashanteringen är att den får köra den här selectfrågan på nytt och varje gång den ska ta fram Bengts innehåll och göra något med Bengt här. Så det blir en låtsastabell. Det kan vi använda för att dela upp krångliga frågor i flera steg. Om jag först gör en by som tar fram ett mellanresultat så kan jag sedan använda den byn i en fråga till. Där jag jobbar vidare med det mellanresultatet. Och låt oss ta ett exempel här. Om vi börjar med vem som har högst lön. Nu är det en ganska enkel fråga så vi behöver inte göra någon join för det. Men vi ska se om vi kan behöva joina sen. Eller vi kan behöva byen menar jag. Sen. Vem har högst lön i databasen? Select worker name from workers. Och det jag skulle vilja skriva någonting i frågan är ju så här någonting. Where salary är lika med max salary. Det där känns ju som, oh, men det där måste ju vara det rätta sättet att skriva vem som har högst lön. Jag vill inte ha fram högsta lön, för då skulle jag bara skriva select max salary from workers och då får jag fram 2000. Utan jag vill veta vem är det som har 2000 i lön. Jo, det är ju Liz. Om jag skriver den här frågan så kommer jag få ett felmeddelande för att det går inte att ha det man kallar nakna aggregatfunktioner i ett webbrekord på det här viset. Utan jag måste stoppa in den i en underfråga. Ni kommer ihåg att vi har sett tidigare att man kan stoppa in andra selectfrågor, inre frågor eller underfrågor inuti where-villkoret. Och det jag måste göra här då, istället för att skriva max salary så får jag skriva, jag får göra en fråga av det helt enkelt. Select max av salary from workers. Så, den inre frågan tar alltså fram maxlönen som är 2000. Och så går jag igenom workers-tabellen här i den yttre frågan och jämför allas löner. Vem har högsta lön? Ja, då får jag den som har worker name för den högsta lönen, Liz. Det finns en del andra sätt man kan göra det här på. Om jag istället gör ett select worker name from workers order by salary. Då sorterar jag i löneordning. Och nu blir det ju, om jag bara skriver så här så blir det med den med lägst lön först. Men vill jag ha den med högst lön först, då kan jag skriva desk så här som descending, alltså nedåtstigande. Så att jag sorterar de anställda efter lön med den högsta lönen först. Och det som behöver göras nu då, det är bara att ta fram den första i resultatet. Det är det som är problemet. Det är olika databashanterare. MySQL gör limit 1. Mimer har, jag tror inte limit 1 funkar i Mimer, utan jag tror det heter restrict 1 eller något sånt. Kör man SQL Server från Microsoft, då är det inte limit 1, utan då ska man här skriva topp 1. Och
SQL-standarden har ett eget sätt som är superkrångligt. Så att det kan vara lite svårt att få fram en rad här. Däremot, det här funkar i alla databashanterare. Så att om jag vill ha fram den som har högst lön så är det här ju egentligen lättare om man har en viss databashanterare. Det är alltid så att jobbar man med databaser så får man lära sig precis den databashanteraren som man jobbar med då. Men det här funkar alltid. Däremot, om jag har en lite mer komplicerad fråga, inte vem har högst lön, för då var det bara att titta i workers-tabellen så hittar vi direkt, utan vilket kontor har flest anställda? Vilket kontor har flest anställda? Ja, det var ju lite besvärligt att räkna anställda. Vi behövde göra join och vi behövde i värsta fall räkna värden med count worker number och inte count stjärna. Så den frågan blir lite mer komplicerad. Och om jag suddar ut vem som har högst lön och skriver vilket kontor har flest anställda. Ja, om det fanns en tabell med kontoren och hur många anställda det är, ungefär som det finns en tabell med de anställda och deras löner. Det vill säga om det fanns en sån här tabell. Office name och antal. Moskva 0, Pyongyang 1, Gnesta 2. Om det fanns en sån tabell, ja, då skulle det bara vara att skriva precis likadant som när vi tog fram den som har högst lön. Det vill säga, jag skulle behöva skriva select, office name och tabellen måste heta något också. Antal anställda kan det heta, antal anställda. Select office name från antal anställda. Och det kommer förstås att bli förvirrande när man databas. En del tabeller är på engelska och en del är på svenska. I alla fall för de som inte kan svenska. Och en rekommendation kan ju vara att när man programmerar eller gör databaser så kan man göra allting på engelska. För att världen är ju internationell och plötsligt så är det någon som kommer och jobbar i samma företag och som inte kan svenska. I alla fall när det gäller saker som slutanvändarna inte ser. Slutanvändarna, alltså de som använder systemet till slut, om det nu är att man bokar biljetter eller vad man gör för någonting, eller de kanske det är lättast för om det är på svenska. SQLite kan bli emojis. Emojis kan man också. Select, i alla fall, select office name som anställda, where antal är lika med, och så skriver jag då select max antal från antal anställda. Det där ger ju resultatet här nu att vi får som vanligt en liten tabell med i det här fallet en enda kolumn och en enda rad, nämligen Gnesta. Denna världsmetropol. Ja, i alla fall om det bara fanns ett kontor. Om vi har två kontor här som har lika många anställda. Det är en till som börjar jobba på det här till exempel. Då får man ju med bägge. Okej, okay, inget konstigt. Förutom att tabellen antal anställda inte finns. Men vi kan göra en vy. För vi har ju sett hur vi räknar fram antal anställda. Då gör vi en vy av det. Och create view. Antal anställda as.
Och sen tar vi samma selectfråga som ni har kvar på era papper någonstans, som jag suddade ut förut. Select, oname, count, worker number, from worker, så vi är tvungna att göra right join för att få med Moskva. Offices on at är lika med office number. Bara för att visa att man ju faktiskt kan dela upp saker på rader här, så kan jag ju skriva on att lika med office number på nästa rad. Något where-villkor behöver jag inte, utan det är ju group by office name som ska vara kvar. Visst är det så att det där är samma som vi körde förut. Höger join med offices och group by oname, så att vi får fram antalet. Och nu så finns ju den här tabellen, även om det är en låtsastabell. Och vi kan ställa frågor mot den som om det fanns en sån tabell. Och nu kan vi då få fram det kontor som har flest anställda. Det här är, om jag inte har skrivit fel någonstans, samma fråga som vi körde förut för att räkna hur många som jobbar på varje kontor. Jag gör först en right join så att jag får med alla kontoren. Och sen så räknar jag att hur många jobbar på Gnesta-kontoret? Det är ju 2 stycken. Hur många jobbar på Pyongyang-kontoret? Det är 1. Och hur många jobbar på Moskva-kontoret? Ja, det finns visserligen en Moskva-rad, men inget värde här, så att det blir 0. Inga personer jobbar i Moskva. Den frågan ger det resultatet. Ja, jag måste nog skriva as antal här, för att annars får ju den kolumnen inget namn. Och i och med att jag säger create view antal anställda, då sparar jag den där frågan så att jag kan använda den som om det var en tabell. Så att jag kan göra till exempel select stjärna från antal anställda, så ser det ut som att jag bara hämtar data från en tabell. Men egentligen så är det en vy, det vill säga en låtsastabell där varje gång man ska titta på den så måste frågan köras på nytt för att ta fram datan som den är. När det gäller vyer så måste man också ha med ett namn, för att jag kan inte ha namnlösa kolumner i vanliga tabeller, och eftersom vyerna ska funka som det var i vanliga tabeller så kan jag inte ha namnlösa kolumner i vyer heller, utan jag måste ha ett namn på kolumnen. Jag måste skriva här antalet. Så det här är ett litet exempel på att man kan dela upp en fråga i flera steg. Jag börjar med att göra mellanresultatet som en vy. Jag skulle ju kunna göra en ny tabell och spara det här mellanresultatet i den tabellen. Men då måste jag komma ihåg att hålla den tabellen uppdaterad hela tiden. Då har jag dubbellagring i databasen utan någon anledning egentligen. Då är det bättre att ha en vy, för att i och med att datat verkligen inte lagras, utan det som lagras är egentligen texten till den här frågan, så ändras ju vyns innehåll när jag ändrar någon av bastabellerna som vyn baseras på. Okej? Okay. När man använder view och så ska man använda select på sin view, är det så att databasen kör ju hela select oname count när man skapade sin view för att visa datan som finns i viewen, eller? När man skapar view, när jag skriver det här kommandot create view bla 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 bla, ja, då kör den inte, utan
Det är först när man faktiskt använder det, till exempel i select stjärna från antal anställda, då så kommer den att köra den frågan. Så den kör ju den där varje gång jag gör precis, någonting med precis. View. Okay. Ja. Egentligen så ljuger jag, för att det som händer på riktigt är att den tar den här vi-definitionen och så stoppar den in den här tjong, tjong, två gånger. Och sen så släpper vi loss den här vanliga frågeoptimeraren som räknar ut bästa sättet att köra frågan. Och då blir det en ganska komplicerad fråga, men det kan ju vara att frågeoptimeraren hittar något smart sätt. Till exempel att bara räkna ut vyn en gång fast det finns med två gånger, eller vad det kan vara för någonting. Så, ja, så är det. Sen finns det något som kallas materialiserade vyer. Och vad är en materialiserad vy? Jo, materialiserad någonting betyder att man skapar i verkligheten. Det finns plötsligt i verkligheten. Och en materialiserad vy är ju då att vyns data faktiskt finns lagrad i databasen. Så att man inte behöver köra frågan på nytt. Då kan det förstås vara, då måste man systemet på något vis hålla koll på att om bastabellen ändras så ska vyns innehåll också ändras. Men det är lite över kurs just nu. Man kan också, som alternativ till att skriva ens antal här, så kan man ange namnen här. Jag skriver create view antal anställd och sen parentes oname, komma antal, slutparentes. Det är ett annat sätt att ange namnen som kolumnerna i vyn ska ha. Okej. Okay. Då innan vi slutar ska vi prata lite om hur man ändrar i databasen med insert och update och delete. Så låt mig sudda ut hela det här exemplet. Fast jag behåller tabellerna så kan vi använda dem för att lägga in data. Select söker ju bara i databasen och tar fram resultat. Men för att lägga in data så känner vi till insert-kommandot. Man skriver insert into workers till exempel. Och man kan nu skriva bara på det här viset, values. Och nu ska vi lägga in 4 Kurt lön 1000 kan vi säga och jobbar på kontor 10. Så kan man skriva. Funkar. Man kan också räkna upp vilka kolumner man vill ge värdet. Säg till exempel att Kurt, vi vet inte vad Kurt ska ha för lön. Så vi vill ha tomt i lönerutan för Kurt. Då skulle jag förstås kunna skriva 0 här. Eller så lägger jag inte in någonting alls, vare sig 0 eller någonting annat. Och då skriver jag så här, worker number, worker name, at. Och sen skriver jag values, 4, kurt, 10. Så att jag räknar upp de kolumner som jag vill ge ett värde. Förutom att det andra blir lite längre att skriva, finns det något tillfälle när man skulle rekommendera att göra på det här viset? Förutom då just nu när jag ville lägga in 0 här då. Är det någon fördel med det här? Längre skrivsättet. Jag lägger in default-värden ibland. Ja, om man vill lägga in default-värdet eller 0 om man inte har något värde alls. Ja, det jag tänkte på var att tabeller kan ju ändras. Man kan göra alter table, add, så kan man lägga till en telefonnummerkolumn till exempel. Vad händer då? Kommer det här att funka? Nej, för då har databasen plötsligt 5 kolumner. 1, 2, 3, 4, 5 inklusive telefonnumret. Och så tittar den på hur många värden jag har gett. 4. Nej, det funkar inte. Den vet inte vilken kolumn det är som den inte ska ge något värde till. Då funkar det. Och det där har man ju inte så mycket nytta av när man sitter och skriver in SQL-frågor direkt. Eller SQL-kommandon som insert.
För att risken är ganska liten att någon hinner lägga till en kolumn från det jag börjar skriva frågan tills jag trycker på kör. Däremot, om det här ingår i ett program eller ett skript som ska finnas kvar, och programmen som jobbar mot databasen kan ju finnas kvar i årtionden, då är risken plötsligt mycket större att databasens struktur ändras. Så att en rekommendation när man har saker i ett program eller ett skript då, som ska finnas kvar, det är att räkna upp de kolumner man ska jobba med. Samma sak med select-frågor. Om jag har select stjärna från worker capital i ett program så att resultatet ska hanteras på något vis här. Ja, jag får 4 kolumner, jättebra. Och sen har någon ändrat databasen och plötsligt så är det 5 kolumner. Eller ännu värre, någon tar bort en kolumn så att det bara är 3 kolumner. Ja, om jag istället hade räknat upp de kolumner som jag verkligen var intresserad av. Worker number, worker name och salary. Från workers. Och sen jobba vidare med det resultatet. De 3 värdena som jag faktiskt ska ha. Ja, då kanske det fortsätter, eller då kommer det fortsätta funka. Även om det är ett annat antal kolumner än det var från början. För att i det här resultatet så får du bara fram de här kolumnerna. Så länge som någon inte tar bort någon av de kolumnerna. För då funkar det förstås inte. Så när man gör SQL-kod som ska finnas kvar i ett skript eller i ett program. Så försök gärna vara lite framtidssäker och räkna upp allting på det här viset. Ursäkta, ja. Kan insert expressionet vara en annan tabell? Eller en annan tabell än bara en uppbrudda värden? Också lite beroende på vilken databas hanterar man har. Men man kan skriva insert into workers och sen kan man ha, skriva select from en annan tabell. Då kopierar man data från den andra tabellen till den här. Så att, ja, eller det kan vara en select-fråga vilken som helst. Så att man kan behöver inte räkna upp alla värden. Utan man kan använda en fråga och hämta värden. Så har vi delete from worker. Den frågan tar bort alla raderna. Och sen har vi också att man kan lägga på ett where-villkor här. Delete from worker where för att ta bort bara vissa rader. Och sen har vi update-kommandot. Som ändra, säg till exempel att vi vill byta namn på Sam till Anna. Så jag skriver update workers, set name är lika med Anna. Where, och vi kan ta worker number är lika med 3. Och även det här är ju ungefär som med delete så är where-villkoret frivilligt att ha med. Tar jag bort det, ja, då ändrar jag alla namnen i den tabellen. Nu heter alla. Okej. Då ska jag väldigt snabbt här nu försöka hinna med mitt sista exempel som handlar om att en tabell kan joinas med sig själv. Vilka anställda har samma lön som någon annan? Vilka har samma lön? Ja, hade vi haft 2 tabeller. En tabell för
de som jobbar i Gnesta har en tabell för de som jobbar i Pyongyang. Och ville se vilka i Gnesta har samma lön som de i Pyongyang. Som någon i Pyongyang. Ja, då skulle vi bara behöva joina Gnesta-workers-tabellen med Pyongyang-workers-tabellen och kolla att de har samma lön. Nu har vi inte det. Så att för att få fram vilka som har lika löner här i databasen. Ja, låt oss låtsas att vi har två workers-tabeller. Vi har en som heter workers 1 och en som heter workers 2. För att hitta de som har samma lön som någon annan, ja, då ska ju någon i workers 1-tabellen ha samma lön som någon i workers 2-tabellen. Eller hur? Om vi har två tabeller, workers 1 och workers 2, som alla innehåller alla de anställda. Då skulle jag behöva skriva någonting i den här stilen. Select. Workers 1. Punkt. Nej, worker. From. Men nu går det inte att skriva workers 1 för att vi har ingen workers 1-tabell utan det enda vi har en workers tabell. Ja, men gör som så då att vi har tabellalias. Ungefär som jag skapar vyer och skapar låtsastabeller så kan jag skapa låtsastabeller här genom att skriva workers as workers 1. Och sen kan jag skriva komma workers as workers 2. Och det finns fortfarande bara en workers tabell, men nu låtsas jag att det finns två olika som heter workers 1 och workers 2. Som bägge innehåller alla våra anställda. Och för att se vilka som har samma lön, ja då tar jag och ser, är det någon i workers 1-tabellen som har samma lön som någon i workers 2-tabellen? Where workers 1.salary är lika med workers 2.salary. Om jag gör sådär, ja, då får jag fram namnet på de arbetare som har samma lön som någon annan. Eller? Resultatet som jag kommer att få ut här är kanske lite förvånande. Det är Bob och Sam förstås. Men även Liz. Och vi får dessutom med Sam och Bob. För att om Bob har samma lön som Sam. Nej, de där kan jag inte ta med. De skriver det. Vi tar bara Liz istället. Liz har ju samma lön som sig själv. Så vi kommer ju se att i den ena tabellen så hittar vi Liz. Och i den andra tabellen hittar vi samma Liz. Och hon har ju samma lön som sig själv. Så hon kommer med här. Så vad ska man göra för att inte få med Liz? Minussnittet. Ja, då ska inte vara samma person. Jag lägger på ett villkor här att workers 1. Vi kan ta numret, worker number, ska vara skilt ifrån workers 2, worker number. Och då försvinner Liz. Och det här är exempel på det man kan kalla self-join, eller join med sig själv. Jag joinar ju två tabeller, workers 1 och workers 2. På villkoret att lönerna ska vara lika. Men det är ju samma tabell egentligen, så den joinas med sig själv. Och det är så man får göra om man får koppla ihop två tabeller. Vi har ju sett det egentligen när anställda är chefer för varandra. Då är man ju tvungen att koppla ihop anställdtabellen med sig själv. Så att det här var ett annat exempel på self-join, join med sig själv. Okej, några frågor innan vi slutar? Just det, jag hade en fråga. Säg att jag har till exempel 10 studenter eller 10 medarbetare. Mm. Och sen jag vill inserta dem. Ska jag skriva insert till varje enda? Det beror på vilken databas hanterar det. En del databashanterare kan man lista en hel massa. I samma insertkommando. En del måste man ge olika insertkommando. Och sen brukar det finnas något sätt att dumpa in en hel fil med data i databasen utan att göra ett insert-kommando av det hela. Men det är olika databasen.
man kan fråga mer efteråt.